Hei, vi er Segerhagen Bygg AB med Carl Fredrik som byggsjef og kalkyl, med meg Annika som økonomi, personal og marknadsføringsansvarig, og med Stefan Råbo som prosjektledare. Vi har vårt företag her i Trelleborg, og vi startade år 2014 tillsammans med vår styrfar som har haft byggföretag her i många år. Men efter ett par år så gick vi skilda vägar, och nu är det jag och Carl Fredrik som äger och driver företaget vidare. Vi är i dagsläget 13 stycken anställda. Vi utför totalentreprenader med underleverantörer som vi samarbetar med för att få en total helhet och ett professionellt arbete utfört på våra uppdrag. Vi inriktar oss huvudsakligen till företag, men är även förtroende entreprenörer till olika försäkringsbolag. Vi utför även uppdrag till privatpersoner i den mån vi hinner med. Våra arbetsområden sträcker sig runt om i hela Skåne, men vi håller oss gärna lokalt.